Dags för första SM-finalen i alla fall på seniorsidan med Sävehof nu på torsdag. Ja. Hur känns detta? Helt underbart. Det ska bli riktigt kul. Vad är det man ser fram emot mest? Det är väl att spela för en stor publik, alltså i en stor arena som rymmer väl 12 000 tror jag. Det ser jag fram emot. Det ska bli riktigt kul. Hinner man ta in det här innan att man ska spela final? Eller är det så att man kanske inte tänker på hur det är förrän efteråt, tänker jag ibland? Att man, Jo, alltså det här är ju helt nytt. Alltså det är ju första gången. Så man hinner väl inte tänka jättemycket. Man försöker väl ta in det och suga lite på den karamellen. Men jag tror man kommer fatta det mest efteråt. Efter Skuru-matchen. Vändning 2027 till seger. Ja. Fantastisk känsla. Helt underbar känsla. Det var nog den bästa känslan på väldigt länge. Vad sa ni till varandra på bänken där när ni hade 12 minuter kvar och 7 måls underläge? Ja, det gick väl lite tankar om att vi kanske skulle få åka till Stockholm en gång till, men det var ingen som var sugen på det, så vi peppade och pushade varandra så gott det gick och satt och peppade Amelia på bänken och hon skulle in och ta straffen. Så nej, men det var riktigt spännande. Men vinst. Vinst. Mm. Och hon verkar ju inte ha några nerver överhuvudtaget. Iskall. Men inför nu för torsdagen här, nu börjar det närma sig lite. Hur håller ni huvudet kallt och hur laddar ni upp inför för finalen 13:45? Träning och lite teori och hålla fokus på det som är viktigt. Köra det som vi är bra på och liksom hålla huvudet kallt. Och bara gå med känslan. Mm. Det är riktigt. Ja. Du, tack så mycket och lycka till. Tack.